Det är ett aktuellt budskap som jag vill ta upp här ikväll. Och det handlar om det som händer i världen. Jag talar ju en del om yttersta tiden. Men ett faktum är att jag inte har talat om det en enda predikan här i Vetlanda friförsamling i år. Så att det känner jag mig frimodig att göra då. Och det är verkligen ett behov av att vi påminns om att vi lever verkligen i den yttersta av den yttersta tiden. Så därför så vill jag tala om det här ikväll. Och det finns flera anledningar till det. Dels så är ju en anledning att det är så oerhört tyst i svensk kristenhet om det här. Det är ju en anledning. Och sedan så är det ju att profetiska ordet är ju så oerhört aktuellt nu så att det är bara att läsa dagstidningarna i jämte det profetiska ordet så ser man ju att det är ju samma uttryck. Och det vill jag läsa några verser här ifrån Jesu egen undervisning om hur det ska vara när han kommer tillbaka. Vi ska se om jag klarar det utan läsglasögon, annars tar jag till dem här. Och då är det ju det stora talet här som Jesus håller om den yttersta tiden. Hans stora eskatologiska tal som det också kallas i Matteus 24. Och jag läser tre versar där. Och det är ifrån vers 6, 7 och vers 8. Där säger Jesus så här. Se då till att ni inte blir skrämda. Ty detta måste hända. Men därmed har slutet ännu inte kommit. Folk ska resa sig mot folk. Och rike mot rike, och det ska bli hungersnöd och jordbävningar på den ena platsen efter den andra. Men allt detta är bara början på födslovåndorna. Ja, jag missade den sjätte versen här, jag skulle ha läst den också. Och den läser jag nu. Ni kommer att höra stridslarm och rykten om krig. Vi tackar dig för att vi kommer inför ditt ansikte nu här ikväll, Herre. Och vi får dela ditt ord med varandra. Det som du har talat till oss. För att det ska få vara vägledning. Och därför beder vi att detta ditt ord ska få vägleda oss i denna tiden. I Jesu namn. Amen. Amen. Ja. Och Jesus han säger här, se då till att ni inte blir skrämda. Och det jag säger här, det är inte syftet att vi ska bli rädda och skrämda. Utan det är istället att vi ska vara trygga. Att Gud har allt under kontroll. För han har förutsagt det här profetiskt vad som kommer att hända. Och detta ger då en trygghet. När det egentligen skulle kunna skapa rädsla. Och det är ju faktiskt vad Jesus säger här. Ni kommer att höra stridslarm och rykten om krig. Och det är klart att när man hör såna här stridslarm och rykten om krig. Att det är ju absolut inte konstigt då om man blir rädd. Men Jesus säger till oss så som efterföljare, ni ska inte bli rädda utav detta när ni får höra det. Och det här, det är ju precis som att läsa tidningsrubrikerna i just de här dagarna som vi befinner oss i. Det är faktiskt rykten om krig som kommer nu.
Och jag ska ge några exempel på detta som jag har gjort skärmdumpningar på. Och bland annat också lagt upp på Flammos webbsida. Och det är så som ett eko utav vad Jesus säger in i vår tid. Tänk att dessa ord har ljudit genom 2000 år och nu är det som de ekar med auktoritet. Så är det med Guds ord. Så är det med Jesu ord. Och detta är till för att vi ska finna vägledning och förstå vad detta innebär. För det har en innebörd och det är den jag ska komma till här framöver och inte minst på slutet. Ja, ni kanske inte kan se dem här. De här är ju utskrivna i svartvitt och ni kanske inte kan se dem här i kyrkan eller ni som sitter och tittar via YouTube och så här. Men det här är bara från de allra senaste dagarna. Så här står det här att Putins deadline till krigsministern här. Och han kräver framsteg och en offensiv mot en större stad. Och det här har kommit ut nu de sista dagarna och man menar att det är ett tag sedan han gav det här ultimatumet till sin krigsminister och att det här deadlinen skulle gå ut nu här i oktober. På samma alltså nyhetssajt så står det här stridsvagnshot mot Norden. Då börjar det ju plötsligt bli lite mer närgånget för oss. Redan inne står det här. Uppmaningar att korsa gränsen i ryskt stats-TV till och med. Att man har uppmanat att försöka passera den finska gränsen med några stridsvagnar för att provocera, kanske testa. Och då är det ju verkligen mycket mer närgånget. Sedan på samma då rapportering, bara på en enda dag så står det här tänkbara mål. Flera länder på Putins lista. Och det är ju experter som säger detta. Att det är fler länder som finns på Putins lista. Så det handlar inte bara om Ukraina. Utan det handlar om mera länder. Och här förstår vi ju då att det handlar om en stormaktskonflikt. Det här är ju inte roligt att tala om. Men det här är vad vi läser i tidningarna. Och om vi inte ska stoppa huvudet i sanden utan följa med, så måste vi ju ta del av det här. För det är ju den verklighetsbild som är för handen nu. Och en del kanske tycker att det här ska vi inte tala om. För det här verkar ju lite otäckt. Ja, men då får man ju slå av radion. Man får släcka tv. Man får inte öppna tidningarna. Man måste totalt blunda för det som sägs i de här sammanhangen. Men det är ju faktiskt att göra oss en björntjänst. Är det några som behöver vara ytterst medvetna så är det Guds folk. Och då behöver vi ha det profetiska ljuset som lyser på de här rubrikerna. Och det är precis vad Jesus säger. Tänk han säga, ni kommer att höra rykten om krig och stridsland. Och det är detta vi hör. Och det är detta jag presenterar här. Och den tidigare presidenten i Ryssland, Medvedev, han säger så här. Ryssland redo för krig med NATO. Då är det ett steg ytterligare. Då är det ett storkrig för att inte använda världskrig. Och det är ju experter som menar så här. Tecken på att tredje världskriget kan ha börjat. Ja, det är inte mina ord. Det är olika experter som gör bedömningar. Och jag tar en till bara för att plocka in dessa Jesu ord. Om
stridslarm. Här i september så gick nyheten ut att det ryska skräckvapnet Satan 2, det är ju ett fruktansvärt namn på det här stridsvapnet, Satan 2. Och det är det ryska supervapnet som har den beteckningen. Och då sägs det här, bara för några veckor sedan, att nu så är det redo att användas, meddelar den ryska rymdmyndigheten. Vapnet sägs kunna utrustas med 10 kärnstridsspetsar och kan träffa mål var som helst på jorden. Står det här. Ja, det här är den verklighet som är för handen. Och jag avslutar med ytterligare ett citat här. Om ni inte tycker att det är mycket att lyssna på mig. Jag brukar inte citera påven, men nu ska jag göra det. Vad han sa bara för några dagar sedan. Påven är ju en ledare för miljontals människor. Och han hade ett samtal med den tidigare presidenten i USA, Bill Clinton. Och då så säger han, efter den här dialogen med Bill Clinton, så här, och citat: krigsvinden som blåser genom världen kan gå så långt att det ger näring till ett tredje världskrig. Ja, om ni tycker att jag är drastisk så får ni tycka det om påven också, allihop de här. Men det är faktiskt den verklighetsbild som är för handen. Och om vi följer den här krigsutvecklingen som startade den 24 februari 2022, så är det ju ända så att det har trappats upp månad för månad. Har det trappats upp? Det är ingen avtrappning, det är ingen fred i sikte. Och frågan är ju då hur långt denna upptrappning kan gå innan den verkliga explosionen äger rum. Den kan komma faktiskt när som helst. Och då behöver vi ha beredskap inför detta. Inte gripas av panik. Men vi behöver en klarsynthet för den utveckling som just nu pekar emot just tredje världskriget. Och det här är som att se en spegling av upptrappningen inför det andra världskriget. Vi kan ju lära oss av historien förhoppningsvis. Och vi vet ju hur då Hitler rustade Tyskland till tänderna. Och en del tänkte att det bara är en vanlig upprustning. Men det fanns en som såg igenom det här, och det var Winston Churchill. Han såg och fick rapporter att den tyska krigsindustrin, den arbetade dag och natt, dygn efter dygn. Och därför så lät inte han sig luras. Och så kom ju naturligtvis då det här krigsutbrottet i september 1939. Det här är ju historia. Och det är så intressant, och jag har läst flera gånger om hur man reagerade då i Storbritannien, alltså England. För då så kunde man reagera på två sätt. Och den som reagerade rätt, det var den generalmajor som ledde krigsmakten i England. Ernest Swinton hette han. Och direkt efter krigsutbrottet i september 1939 så höll han tal på BBC till hela det brittiska folket och rapporterade om utvecklingen på krigsfronten.
så att de var uppdaterade. Och han avslutade sändning efter sändning. Gör inget misstag. Vi befinner oss i krig. Vi kämpar för våra liv. Mycket märkligt. Inga skott hade avlossats i England. Inga bomber hade fallit över England. Men ändå säger han, vi kämpar för våra liv. Han förstod vad det här innebar. Han såg igenom den ondska som drev Hitler och hans ambitioner att erövra land efter land. Och det är på detta sättet så förberedde han alltså det brittiska folket för vad som kom att hända. Och mycket riktigt så kom den dagen när Hitler förlöste sin flygplansflotta över Engelska kanalen. Den ena planet efter den andra. Stora divisioner och släppte sina bomber över London. Då så de som hade tagit vara på det här hade förstått allvaret på ett tidigt stadium. Men den brittiske premiärministern, vi tar lite historia här för vi kan faktiskt lära oss av historien. Det var ju Chamberlain. Och han var blåögd. Han trodde att det här konflikten och anfallet emot Polen, ja, det är begränsat. Och Hitler, han hade inte möjligheter att gå vidare. Och han sa bara en månad eller två före dess att Hitler satte in alla sina krigskrafter med kraft i maj 1940, så sa Chamberlain så här: Hitler, han har missat bussen. Och det är precis vad många tänker när det gäller Putin idag. Hitler, eller jag menar Putin, han har förlorat kriget. Han har förlorat möjligheterna att gå vidare. Men det är det han inte har. Han har våldsamma vapen som han ännu inte har använt. Och däribland just detta fruktansvapen, världavapen som kallas Satan 2. Så är det. Om man tänkte att Hitler, han kan inte gå vidare. Han kan inte anfalla Sovjetunionen under andra världskriget. Och så är det många också som tänker, ja men Ryssland kan inte gå vidare. Han kan inte ta in andra länder. Men det var Hitler gjorde det. Och Putin är också redo att göra det. För han kan inte förlora sitt anseende. Lika väl som Hitler inte kunde göra det. Han var besatt, Hitler, utav att upprätta det som han kallade för det tredje riket. Och precis samma parallell så är det ju när Putin talar om att han ska återupprätta det forna Sovjetunionens glans innan det kollapsade. Och det är ju den största geopolitiska katastrofen, säger han, som har ägt rum. Och det är detta som driver honom. Och han skyr inga medel när det gäller det här. Men det är ju inte bara detta som vi då ska ha. Men vi plockar in detta. Vi ser parallellerna. Och vi ser framför allt vad Jesus talar om här. Att det handlar om rykten om krig. Och det är ju precis detta. Rykten om ett tredje världskrig har nått oss. Och säger då Jesus att det ska sluta med det? Nej, han säger folk ska resa sig mot folk och rike mot rike. Det säger han. Och han säger det profetiskt, för det inleds ju så här: ni kommer att höra detta. Och det här är kopplat till den yttersta tiden. Inte nu kommer ni, utan ni kommer. Det är ju framtiden, futurum. Och det handlar om den yttersta tiden. Det är då som detta kommer att ske. Men så säger Jesus också så här: ja, vi ska då alltså inte bli skrämda, men vi ska vara beredda.
Men han säger också så här, men allt detta är bara början på födslovåndorna, säger han. Nu ger han en bild. Nu talar han om något positivt. Det är ju så att när en kvinna föder barn så är det ju en positiv sak som väntar. Och ni vet vad som väntar. Och det är att vi ska förlossas ifrån den här jorden till den himmelska tillvaron. Nu börjar det bli halleluja. När det mörknar i världen och krigslarmen så grips vi inte av rädsla, utan vi grips av hopp och vi tänker snart kommer Jesus. Ja. Men innan denna förlossning sker så måste det ju till födsloverkar. Så är det ju när man ska föda ett barn, och de är smärtsamma. Och det är detta som Jesus kallar början på födslovåndorna. Och det är den rubriken som jag skulle vilja ha på det jag talar här. Början på födslovåndorna. Det är det vi upplever nu. Det är inte vedermödan vi upplever. Men det här är dessa signaler om att vi har kommit till början på födslovåndorna. Och då så ser vi det här. Att då är det en ny tid som är på väg att bryta in. Vi är på väg in i ett nytt skeende. Och det här ser jag som en kolossal utmaning. Ja, det är en våldsam utmaning för oss att vägledas av det profetiska ordet. Och det är därför jag är glad att jag får tala om detta och att texten ändrades om här. För det finns ingen tid att förlora när det gäller att ha klarsynthet, profetisk klarsynthet i den här tiden. Utan nu måste vi vara insatta i detta. Vi behöver undervisning. Och så här står det ju också till kommentaren i Svenska Folkbibeln till det här med födslovåndorna. Så kommenterar man vers 8. Som verkarna förebådar barnets ankomst förbereds Messias återkomst av nöd. Nöden är just ett tecken på att Jesus kommer. Och den här nöden, den är inte i dess fulla potential utslagen än. Utan den nöden, den talar Jesus om senare i det 24 kapitlet och vers 21. Ty då ska det bli en så stor nöd att något liknande inte förekommit sedan världens begynnelse och aldrig mer skall förekomma. Ja, här har vi uttrycket nöd igen. Men det här födslovåndorna, det är inte kulmen på det hela. Utan det här är signaler till Guds folk. Att när det här börjar hända, då så kommer det att hända mer. Och då kommer det att hända salighet. Men då kan man ju tycka att det här borde ju kunna vägleda oss. Verkligen. Och mobilisera för just en profetisk förkunnelse. Istället så har den nedmonterats i Sveriges land. Sverige skiljer ut sig. Man väntar inte på Jesus. Man talar inte om Jesu återkomst. Man vill inte röra vid de här allvarliga texterna. Och jag skrev en artikel som jag la upp då på Flammors webbsida. Och så här, till exempel uppryckandet av det troende till mötes med Jesus. Det vill man inte tala om. Antagligen för att det verkar alldeles för övernaturligt. Att vi ska plötsligt, ja, och man vill inte bli en dåre för världen och säga vi kommer att ryckas upp. Och därför så talar man inte om detta. Och det var faktiskt, jag hörde från en mycket stor konferens här i somras. Då var det en av det här yngre gardet
som sa, pastorerna som sa att förr i tiden då trodde man att vi skulle ryckas upp i luften. Ja, det gjorde man förr i tiden när man läste Bibeln och trodde på vad Bibeln sa. Första Thessalonikerbrevet 4. Och först ska det som dött i Kristus Jesus uppstå. Därefter ska vi som lever och är kvar ryckas upp bland moln tillsammans med dem för att möta Herren i rymden. Så, det är det gudomliga ordet. Och det har man trott tidigare, men nu så sopar man igen det här. Det är hur tydligt som helst beskrivet här i bibelordet. Och det är ju likadant med den vedermöda som jag refererade till här då i Matteus 24, vers 21 där. Och som skildras i hela uppenbarelseboken. Ja, lyssna in i det kristna sammanhangen och kristenheten stort i Sverige. När predikar man om vedermödan? Jag kan faktiskt inte erinra mig om knappast någon som helst förkunnelse om detta. Och det är ju det som huvuddelen av uppenbarelseboken handlar om, från det sjätte kapitlet till det nittonde kapitlet. Nej, varför talar man inte om det? Nej, men det kan väl anses vara för otäckt att tro på och tala om detta. Ja, det kan det anses, men det finns absolut inget mandat till att plocka bort detta, för det tillhör Guds ord. Och det varnas ju för i uppenbarelseboken att ta bort någonting av innehållet i den boken. Så det hör man inte om. Och till och med nu så har man tagit bort när det gäller tusenårsriket. Det anser man vara symboliskt. Fast de första kristna trodde på det, och man trodde det på det åtminstone ända fram till 300-talet då kristendomen blev en statsreligion. Då så började man tänka att nu bryser tusenårsriket in här, för nu har vi fria i den romerska världsmakten här att predika. Vi är inte förföljda, utan vi accepterar det. Och det är klart att Augustinus gjorde ju ett stort misstag när han trodde detta. Nu börjar tusenårsriket. Och det finns faktiskt de som håller fast vid detta och menar att tusenårsriket har börjat, och det kommer att gå mer och mer åt det hållet, successivt. Men Bibeln säger att det blir värre. Det blir mer och mer utav nöd i världen, och det kulminerar genom det händelser som är beskrivna i uppenbarelseboken. Ja, och även helvetet hör ju till eskatologin egentligen. Och det hör man ju heller inte predikning om helvetet. Fast Jesus talade så väldigt mycket och varnade för det eviga straffen. Nej, det anses väl vara allt för skrämmande att tala om. Ja, men då får man ju anklaga Jesus för att vara väldigt skrämmande i sitt tal. Tänk vad han talade om detta, och Lazarus och den rike mannen och plågorna och allt detta, den eviga förtappelsen. Där masken inte utsläcks eller dör alltså. Det var ju Jesus. Ja, men det hör man inga predikningar om. Alltså, man har nedmonterat det profetiska ordet mitt i den tiden som när vi behöver det som allra mest. Och det här är verkligen en stor smärta. Och jag anklagar inte pastorerna, men jag är bekymrad över att det beror på att det ligger i den undervisningen som man har när man utbildas så som pastorer. Så här det monteras ner på de här exemplen som jag har gett här. Och det är därför som det är tyst om Jesu återkomst också. Man har ingen profetisk orientering. Men därför så behövs just det profetiska ordet. Verkligen, innan världen kastas in i vedermödan. Vi behöver upplysa människor om detta.
Det finns ju som de som menar att vi ska gå igenom vedermödan, och jag kan väl, det kan vara fina kristna som har den åsikten. Men då innebär det ju ett totalt utplånande i princip av alla kristnas liv i den här världen. För vi kan ju bara läsa här, det som tror och det som rättare sagt inte tillber antikrist, det kommer att dödas. Och de som inte accepterar det antikristliga systemet, det kommer att svälta ihjäl, som man inför särskilt under 3,5 år, den sista där. Så att det är idel mörker. Och det är väl den tiden som Jesus talar om, att det kommer, natten kommer då ingen kan verka. Ja. Nu kan vi verka. Nu har vi möjligheter att verka i Sveriges land. Vi kan verka ut på missionsfälten. Men Jesu ord, och det är de som är rätt i snöret. Natten kommer då ingen kan verka. Ingen, står det. Antikrist kommer inte att tillåta någon ha torgmöte eller ha möten i några kyrkor. Det går inte att verka då. Och det bör vara så att det sporrar oss till att verka nu innan natten kommer. Då ingen, vi ska ta Jesu ord bokstavligen, ingen kan verka. Det finns en del att då ska vi verka i vedermödan. Ja, Jesus säger något annat. Och sedan så finns det ju denna tröghet och att lyssna till Guds ord. Vi har nu fullt av inbjudningar till kyrkor. Och ändå så står de mer eller mindre tomma. Nej, man vill inte höra Guds ord, utan man vill underhållas istället utav annat. Och man är ju väldigt dålig på att läsa Bibeln. Men det här är en försummelse som är fruktansvärd. Dels så har man ju ingen medvetenhet om vad som handlar om. Men det kommer en annan tid. Den vedermödan är ju beskriven på många olika sätt i Guds ordet. Och jag vill läsa någon vers här ifrån Amos bok. Här i det åttonde kapitlet och 11:e och 12:e versen. Se, dagar ska komma, säger Herren, då jag ska sända hunger i landet, inte en hunger efter bröd, inte en törst efter vatten, utan efter att höra Herrens ord. Då kommer hungern, när brudeskaran är borta, kyrkorna är stängda, antikristen har avskaffat allt det här. Ja, men nu ska vi höra Guds ord. Och det ska driva omkring från hav till hav och springa hit och dit, från norr till öster, för att söka Herrens ord. Men det ska inte finna det. Så fruktansvärt tragiskt. Här sitter vi med våra biblar. Här predikar vi. Vi kan mättas av Guds ord. Men vi har frågat oss om vi har den verkliga hungern. Men den hungern kommer. Det kommer en tid. Och den kan vara väldigt nära. Då Jesus hämtar hem sitt folk. Då kommer det att bli en rusning till kyrkorna. För det kommer att bli väldigt många som blir kvarlämnade. De som har struntat i Jesus, de som inte prioriterat hans ord, inte bönen, inte predikningarna, inte allt det här. Då kommer man att skörda denna förlamning som har inträtt i det kristna livet. Som har gjort att lamporna och det andliga livet har slocknat. Det andliga livet har slocknat. Och Jesus ger oss ju denna väldigt allvarliga liknelse i Matteus, det 25 kapitlet. Kapitlet efter varifrån jag har läst. Där han talar om dessa som gick ut för att möta brudgummen. Det var 10 stycken. Och så
ljöd ju anskriet. Se, brudgummen kommer. Men då fem av dem var inte redo. Hälften var inte redo. Men det står, det som då var redo gick in till bröllopet med brudgummen. Och nu gäller det att vara redo. Det är det handlar om. Vi borde skriva R-E-D-O med stora bokstäver. Så vi ser det, att det är det som gäller. För här kommer det att bli massor utav kristna som har sina namn i matriklen. Som bär det kristna namnet, men som inte kommer att vara redo. Det är Jesu undervisning. Han talar om 50% här, alltså hälften. Jag tror att kanske det inte ens är det som vi kommer upp i här i det här landet. Med denna ljumma kristendom som så präglar. Där ljumheten har blivit standard. Inte för mycket andlighet. Inte för mycket tungotal. Ingen profetia. Inga högljudda böner. Utan det ska vara stilla. Inte kommer det några som är tända och så här. Ja, men då försöker man lugna ner istället för att ta vara på denna eld som brinner. I dessa kanske många gånger nyfrälsta. När lagom ska det vara detta fruktansvärda ord som finns i svenskan. Som vi är visst ensamma om att ha lagom. Man kunde lika väl säga ljumhet. Inte för kallt, inte för varmt. Det är ju precis detta som Jesus talar om i sändebrevet i Uppenbarelseboken 3 till Laodikeia. Denna ljumhet som så präglar mycket utav, inte alla kyrkor, inte alla församlingar och framförallt inte alla kristna, men väldigt många. Men det finns härliga undantag och vi behöver varandra. Vi behöver så att säga elda på varandra och låta den här elden tända oss och hålla oss brinnande om vi ska vara redo. Och tänk Frank Mangs, på ålderns höst så sa han så här med sorg i sitt hjärta: vågar jag hoppas eller tro att 50% är redo när Jesus kom? Han tänkte på Sveriges kristen. Han ifrågasättade om han vågade hoppas på så mycket. Ja, hörni, vi har väldigt mycket att göra. Vi behöver nu tala ordet för det allvar som stundar. Och det finns inför två stora händelser som kommer att äga rum. Och de kan ligga i mycket närtid när det gäller detta. Och det är faktiskt då nöden som Jesus talar om, eller att skyn brister. Vi vet ju den här kvinnan i Valdres i Norge. Alla känner väl till den här profetian, annars kan du få del av den om du hör av dig. Hon såg ju att hon såg ett tredje världskrig. Hon såg att Jesus kom igen. Hon såg vad som skulle föregå allt det här. Och när vi läser detta så är det precis detta som har gått i uppfyllelse ända sedan 1968 då hon hade den här synen. Det kan vi inte förneka. Hon såg det här med flyktingarna som kom upp hit i Norden, men att folket började vända sig mot dem här. Och då så säger hon att då kommer kriget. Det börjar som en liten konflikt. Vi vet hur det var, en kort liten konflikt när Ryssland gick in på Krimhalvön. Det var inte många skott, eller om det var överhuvudtaget några. Han bara tog över hela krigshalvön. Men kriget hörde inte upp, säger hon. Utan det fortsatte. Man gick in i östra delarna av Ukraina. Och kriget, alltså det här, den situationen, säger hon, utvecklades till krig. Och det är väl precis detta som det har utvecklats till sedan 24 februari 2022. Och i slutet av detta krig, har det gått över 1,5 år, så kommer atomvapen att användas. Det var vad hon sa. Det är inte mig ni ska anklaga för, utan för att jag har det här allvarliga budskapet.
för det är bara citat här ifrån olika håll som jag ger och delger här. Men nu så vill jag ge det fina hoppet som finns här. Vi vet inte vad som kommer först när det gäller nöden eller Jesus. Det kan vi inte säga, men det kan vara ganska nära intill varandra, bägge två de här händelserna. Och därför behövs det ju en beredskap också för nödtider. Det är ju det Jesus talar om. Och nu så pågår det ju beredskap. Det är faktiskt nu den här veckan som har passerat så har det ju varit en beredskapsvecka i vårt land. Där man har, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap har haft olika aktiviteter och även på skolorna för att bereda alla möjliga människor för krisen och krigen som kan komma. Och detta pågår. Och det här måste också kunna beröra oss som kristna. Vi ska ju inte ligga sist utan vi ska ligga först på det här området. Och därför är jag glad för att Himlen TV 7 just idag nu när jag talar här den 1 oktober börjar en programserie där man talar om hur vi ska bereda oss beredskap i hemmen. Och första programmet sänds nu 20:45. Så titta gärna på det. För här finns det praktiska saker som kommer att rädda oss om nöden kommer. Och därför så kan vi ju inte vara likgiltiga. För så mycket självbevarelsedrift hoppas jag att vi har. Och det här kommer att visas i 5 olika program, 5 söndagar. Med början alltså 1 oktober och sen kan ni se det på play-funktionen där på Himlen TV 7. Och det är faktiskt en präst som undervisar och han kallas för prepper-prästen. Ja, prepper, preparation, förberedelser. Det är förberedelser som behöver göras. Så var med på de förberedelserna. Och framförallt behöver vi förbereda oss för mötet med Jesus. Nu känner jag att det har varit väldigt tungt att tala om det här. Det blir ju inga halleluja när man talar om krig och nöd och allt det här. Det kan vi ju, det vore väl inte konstigt, det vore mer konstigt om det gjorde det. Men det tillhör Guds ord. Och det är därför som jag predikar detta. För vi måste ha allt Guds ord med om vi ska ha den rätta beredskapen. Och då sa Jesus omgående dessa stridslarm och krigsrykten, början på födslovåndorna. Och jag skulle vilja understryka det här ordet början, för det är där vi befinner oss. Och när som helst så kan vi förlossas ifrån den här jorden. För nu har det varit verkar som har slagit till mot världen. Vi vet ju den här pandemin som var världsomfattande. Och som lamslog samhällena. Och ett krig kommer ju att få förödande följder. Jesus använder ordet början. Och det är det som är det fina här, att just vi måste ta vara på Jesu ord exakt vad han säger. Varje ord är dyrbart. Och så kopplar vi ihop det med mer som Jesus säger. Jesus har gett mycket undervisning här och varje ord är betydelsefullt. Och då säger han så här. I Lukas, det 21 kapitlet och den 28 versen. Men när detta börjar, där har vi det här ordet början. Och när det börjar, ja vad är det då som vi ska göra? Han talar till sina lärjungar
Inte när det slutar, inte när ni har gått igenom vedermödan. Inte allt elände, utan när det börjar, säger han. Då ska ni räta på er och lyfta upp era huvuden. Till då närmar sig er förlossning. Där har vi det här med födslovåndorna. Här har vi vad det handlar om, förlossningen. Och det handlar om vad vi ska göra som frälsta. Vi ska inte krypa ihop och lamslås av rädsla. Jag förbjuder att det här budskapet skulle åstadkomma någon rädsla. I så fall får du tala med mig här. Utan det här är ju syftet för att vi får profetisk orientering. Och för framförallt att vi ska förstå att det betyder att när som helst kan skyn brista. Ja, när detta börjar hända, räta på, inte krypa ihop utav frukta. Lyft våra huvuden, inte titta åt höger och vänster och på allt som finns i den här världen. För den vill uppta våra sinnen och den vill förleda oss så att vi är inriktade på jord och värld. Men Jesus, han ger inriktningen som ska finnas i vårt innersta. Vi ska lyfta våra huvuden. Och då tänker vi ju på det himmelska. Vi tänker på skyn som kan brista faktiskt precis när som helst. Och då får vi den himmelska inriktningen. Och det är denna himmelska inriktning som vi behöver ha väldigt mycket av nu i vår tid. Och inte en världsinriktad kristenhet, utan en kristenhet som höjer sina huvuden. Tänk om detta fick gå så som en vind genom kristenheten i vårt land, där vi plötsligt börjar tala om Jesu återkomst och hälsa med varandra som man gjorde förr när man pålyste mötena. Ja, då möts vi nästa helg om Jesus dröjer och vi får leva. Ja, då hade man lyft sina huvuden. Ja, och det är den inställningen vi behöver få tillbaka nu här. Och det skulle ge avtryck ut emot samhället. När man annonserar Jesus kommer snart. När predikningarna handlar om detta i församlingarna. Det skulle beröra församlingarna. Det skulle väcka församlingarna. Men nu blir man varken berörd eller väckt. För då är det illa. Men för att väckas så behövs det lite allvarliga ord. Och då behövs det stöta på. Förr hade man ju kyrkstötar. När det var långa predikningar i svenska kyrkan så gick man med en kyrkstöt. Och stötte till dem som sover. Ja. Men nu så har vi andliga sovande som sitter i kyrkbänkarna. Det är inte de som somnar i kyrkan. Det är i dessa korta möten som vi har. Då höll man ju på ett par timmar. Men man sover andligt. Och det är dessa kyrkstötar som finns i Guds ordet här. I det profetiska ordet. I ordet som Jesus har talat. Som kan bli såna här kyrkstötar. Som väcker bröder och systrar i Herren. Så att de är redo och inte går förlorade. Och därför så vill jag inte be om ursäkt för predikan här. Utan jag bara har en innerlig hopp. Att detta skulle ha betydelse för evigheten. Att någon skulle bli påstött av det här och förstå allvaret. Må Gud hjälpa mig och må Gud hjälpa oss allesammans. Det är ju delvis, det sista var ju ett positivt budskap, men allt det andra var ju väldigt allvarligt. Jag skulle ju kunna göra som en del gör, åka runt i Sveriges land och säga, det kommer en väldig väckelse över Sverige. Jag skulle kunna uttala det på varenda plats där jag predikar, att här kommer det väckelse. Och jag skulle ju få väldigt många kallelser. Ja, men jag kan inte göra det för mitt samvetes skull när jag tänker på
att det finns inga förutsättningar för väckelse när man tittar på bönesamlingarna. För bön föregår väckelse. Och när man inte ens har bönesamlingar och något fåtal, då ska man inte inge församlingarna falska förhoppningar, utan man ska mobilisera till bönen för att det ska få vara ett rejält hopp att människor ska bli frälsta. Det är så de andliga lagarna fungerar. Och låt oss inte bedras av lyckoprofeterna i vår tid. Det här kanske de skulle kalla för en domedagspredikan. Ja, det kommer en dom över världen. Den saken är klar. Över det folk som har vänt Jesus ryggen. Då kommer antikrist och tar detta byte. Men låt oss nu vända oss till Jesus Kristus här. Gör det om du inte är frälst. Om du är en sovande kristen, så knäpp dina händer och be om en radikal förändring i ditt liv. Där anden får fylla på ditt andliga liv så att du har olja i både lampa och kärl. Så att du är redo. Redo när anskriet ljuder. Förstår ni? Från himmelen brudgummen kommer. Då är det inte dags att göra sig redo och börja bekänna synder och falla ner på knä och gå på bönemöten. För då står det väldigt kallt så här. Det som då var redo gick med honom in. Inte det som tänkte vi ska ordna till det här, utan som då är redo. Och den stunden, det vet vi inte. Den är förborgad. Och därför måste vi alltid ha den fulla beredskapen för att möta Jesus. Ska vi knäppa våra händer? Ja, käre Jesus. O Jesus, förbarma dig över oss i denna sena tid. Förlåt oss vår ljumhet, vår likgiltighet, vår brist på hunger efter dig. Förlåt oss vår splittrade inställning till denna världen, där vi har både världen och himlen i våra hjärtan. Detta som gör oss så splittrade, gör oss helhjärtade, gör oss varma, käre Gud. För gömma, det kommer du att ta avstånd ifrån, det säger ditt ord. Herre, hjälp oss nu. Hjälp mig och hjälp oss alla som har lyssnat på det här i kyrkan. Alla som har lyssnat via media här. Att inte bli efter Jesus. Och därför behöver vi vara redo nu. Herre, rena oss ifrån alla synder. Från allt som vill tynga och allt som vill binda oss till den här världen. Vi ber en befrielsebön för oss. Jesus, du som har sagt att den sonen gör fri, han är verkligen fri. Jesus, jag ber om frihet för egen del. För alla som har lyssnat på budskapet. Så vi är fria att lämna jorden. Och vi tackar dig för att vi kan förvänta detta nu. Och det är det saliga hoppet som beskrivs på det sättet i ditt ord. Låt oss aldrig fråntas det hoppet. Och låt oss hellre aldrig tiga om det i våra kyrkor. Utan hålla det levande när det mörknar i världen. Då behövs hoppets budskap. Brudgummen kommer. Hjälp oss Herre då att vara redo. Och då behöver vi vara redo nu. Ske under här i detta ögonblicket som har av evighetsbetydelse att göra. Och då har inte denna samling varit förgäves. Herre, vi ber detta utav hela vårt hjärta i Jesu namn. Amen. Amen. Kärlek.